Jonathan Swift föddes i Dublin, men var till sin härkomst engelsman. Under många år eftersträvade han en karriär i moderlandet som minister eller biskop, men fick nöja sig med att bli domprost i sin födelsestad. Hans giftiga satiriska skrifter kom dock att utgöra ett oöverstigligt karriärhinder. Ständigt stred Swift för frihetens sak. Mot inskränkthet och girighet, mot intolerans och förtryck. Ur hans penna flöt pamfletter, poesi och romaner. Allting slukat av en läslysten allmänhet. Filosofie doktor Alfred Sjödin, som disputerade på en avhandling om den svenske 1700-talsförfattaren Johan Gabriel Oxenstierna, samtalar med Peter Luthersson. Jonathan Swift skrev en dikt om sin egen död. Det är en dikt som börjar med egentligen att han är skraltig och han beskriver all sin skraltighet. Och sedan så dör han och då beskriver han vad olika människor sa om honom när han var död. De där replikerna säger kanske något om hans självbild. Ja, alltså det börjar ju egentligen med att han reflekterar över det här att människor alltid tävlar med sina vänner. Så ungefär det här som Gore Vidal där har sagt att every time a friend succeeds, I die a little inside. och utifrån det liksom sen hur ja, hans vänner och kollegor, hur de... Han har någon replik om hur länge de minns honom. Man tror att Alexander Pope kommer sörja honom i en månad och John Gay i en vecka och någon annan en dag. Ja, och hans politiska... kollega Bolingbroke, han kommer fälla en tår vid beskedet och sen så är Jonathan Swift glömd. Jo, men sen man kan väl också säga alltså, i den dikten så till slut ger han ju ordet till någon som är en person som är sympatiskt inställd till hans författarskap och berättar lite grann om det. Och då säger han det här, alltså frågan på åt vilket håll Swifts ibland ganska våldsamma satir riktar sig. Han säger att det riktar sig inte mot de som verkligen var dumma, utan de som var dumma men gjorde anspråk på att vara någonting annat. Mm. Det är ganska betecknande, tänker jag. Om satir säger han någonstans i ett brev till Alexander Pope också att han, det finns två sorters satir. Dels sådan där man sitter med sina vänner och skrattar i ett hörn. Och dels sådan där man vill förtörna samhället för att få en förändring till stånd. Hans egen satir är av det senare slaget. Alltså, absolut. Egentligen, man kan eller försöka tänka lite, ja, men vilken typ av författare har vi att göra med? Och jag skulle säga att i Swifts fall så går det inte att säga att han är romanförfattare å ena sidan och pamflettförfattare å andra sidan och dessutom poet eller något sånt, utan allt det där går liksom ihop hela tiden. Det är vissa grundteman och irritationsmoment som hemsöker honom och kommer till uttryck i olika genrer. Han har alltid ett ärende. Absolut. Och så väljer han olika genrer som passar för hans ärende. Precis. Han är också en författare som skriver vid en tid där att ha ärende kunde vara farligt. Så att väldigt mycket av hans verk är skrivna utan att det anges någon upphovsman. Och han kunde själv ibland i brev och sådär skälla på författaren till det och det. Som mottagaren mycket väl visste var han själv. Ja, och det, alltså, man anser ju ofta att vissa verk har legat honom i fatet också. Att han hade kunnat få en bättre position sen under 1710-talet eller sådär, men att Sagan om tunnan då som hade kommit ut tidigare, att den kan ha, den typen av produkter som han hade givit ut anonymt, att de kan ha legat honom i fat för, när det gällde att komma fram i den kyrkliga hierarkin och sådär, som han försökte ju med väldigt länge. Sagan om tunnan, ska jag säga, det är en berättelse om tre bröder
som har att förvalta ett arv. Och där de bröderna representerar en katolicism, en anglikanska kyrkan och en kalvinism och puritanism. Ja, just det. Och det handlar ju om att de får ett arv, en dräkt som ja, då symboliserar den kristna läran egentligen. Och sen beter de sig på ett sätt med den här dräkten som katolikerna, eller den här figuren som representerar katolikerna, börjar sätta på en massa knappar och band och sådär. Och den här puritanska arvingen istället börjar slita sönder plagget tills det nästan inte finns någonting kvar och så. Och det där att lägga till band och sådär, det påminner ju om Viktor Rydbergs Bibelns lära om Kristus. Att man lägger till saker till evangelierna för att få dem att passa med kyrkans intressen av makt och rikedom till exempel. Jo, precis. Och sen ja, så har vi då motsatsen, det här att ja, föreställningar om ja, nästan fundamentalistisk protestantism, liksom att det är bara Bibeln och tron som... Och de slår han hårdast mot? Det gör han ju. Och det hänger väl delvis samman med det där erfarenheten av Cromwells styre, alltså Cromwell som låter avrätta Karl den första och sen upprättar en slags kristet fundamentalistisk diktatur som mycket bygger på framtvingad konsensus, åtminstone som Swift beskriver det, gärna med tortyr och mord som redskap ska människor bli likadana, anpassa sig till samma tankemönster. Så. Ja, mycket av det Swift har skrivit går inte riktigt att förstå om man inte har lite kläm åtminstone på den här ja, den här bakgrunden där politik och religion ganska mycket glider ihop. Liksom. Det finns olika föreställningar om vem som är den rätte arvingen och olika partier som backar olika pretendenter och så vidare. Och Swifts position är ganska krånglig på ett sätt i sig också, genom att han är en anhängare av anglikanska kyrkan och en anglikansk präst. Samtidigt som han är ganska fundamentalistisk i tronföljdsfrågan på ätten Stewards sida, som ju traditionellt var katolsk. Just det. Ja, det finns ganska många paradoxer, eller åtminstone svårutredda sådana där härvor egentligen i Swift. Om man tänker på det här med de två partierna då, Whigs och Tories, så kan man ju säga att Swift ändrade sig, men man kan lika gärna säga att det var Whig-partiet som ändrades inifrån och blev någonting delvis annat än det hade varit från början. Och då blev Swift Tory istället. Vad han vände emot Whigs speciellt, det var ju spanska tronföljdskriget. Att han menade att man höll igång det där kriget år efter år efter år för att de rika gynnarna av partiet skulle kunna tjäna pengar på krediter och vapenaffärer och annan materiell som behövs för krigföringen. Just det. Och hans speciella hatfigur där är Marlborough. Ja, och sen Robert Walpole. Men det är lite senare, ja. För under den där första skedet så är det Godolphin som är premiärminister. Han vände sig också mot partismen. Att det här med två partier som liksom bekämpar varandra med alla medel. Man kan kanske tänka på det så här att Swift, han letar, eller han tror sig i alla fall ha funnit en grund som är bortom partier och bortom många av de fraktioner som på olika områden slogs i hans samtid. Och den här grunden är ju, ja, det är framförallt de antika författarna och sen den kristna läran förstås. Och så mäter han många sådana här nymodigheter och observationer om mänskligt beteende ur samtiden mot den här normen på ett sätt.
Han är en ganska sträng humanistisk kritiker, kan man tycka. I hans mest, vad ska jag säga, ihågkomna verk, Gullivers resor, så kommer han ju till trollkarlarnas ö. Och där får han tillfälle att träffa de döda. Och de som imponerar på honom då, det är ju just antika författare och antika gestalter. Och så mäter han senare döda mot dem och kommer fram till att allting har blivit oerhört mycket sämre. Och alla de där fina egenskaperna som fanns på antiken, de är bortsopade. Och intelligensen är sämre och hedern är sämre. Absolut, och det är ju ett genomgående tema egentligen. Det är en av hans tidigaste pamfletter eller kortare prosaverk, The Battle of the Books. Mm. Det just handlar om en strid mellan de antika och de moderna. Och där finns den föreställningen om att de antika författarna och de moderna författare som går i deras fotspår fungerar ungefär som bin som flyger runt och suger åt sig nektar och sen kommer tillbaka till kupan och förvandlar det till honung. Men de moderna, de är snarare spindlar som tar allting ut ur sig själva. Och det vill säga de är ovilliga att bygga på tidigare generationers erfarenhet, så därför skapar de bara en massa strunt som inte kommer att hålla i längden. Om man tittar på den där partismen som man vänder sig mot, så sånt han slår ner på där, det är ju att man beljuger varandra. Man påstår att den andra har dåliga avsikter, och även om den andra parten säger att det har jag inte alls, jag menar inte så som du påstår att jag menar, så bryr man sig inte om det, utan säger att det är bara för att vilseleda, man säger så. Swift säger att själv umgås jag och pratar frimodigt med personer från båda partierna, men det blir allt svårare därför att man börjar bedöma enskilda människor inte utifrån deras heder och status och moral och rättfärdighet, utan bara utifrån utgångspunkten vilket parti de tillhör. Just det. Men han blir en Tory, och han kommer att arbeta med att skriva, kan man säga, Tory-propaganda under en tid. Och hoppas då bli belönad på något sätt, kanske helst med en regeringspost eller någonting sånt. Men åtminstone då kunna få bli biskop i England eller sådär. Det blir han ju inte. Han tvingas åka tillbaka till Irland. Och han är född på Irland men av engelska föräldrar, ska vi säga. Och han vill egentligen komma till England, men fastnar på Irland. Ja, det är väl den där positionen av halvt vara del av England, men ändå vara utanför och sådär, som man kan känna ligger bakom rätt mycket av hans skrifter. Att han många gånger försvarar, det gör han ju rent praktiskt, alltså många gånger försvarar Irlands sak. Det angloiriska. Senare i sitt liv, eller det sista skedet i hans liv, är ju väldigt mycket att försvara Irlands sak. Mm. Han skriver de där pamfletterna som uppmanar till att man inte ska bära något engelskt tyg, utan bara tyg som är irländskt. Inte en engelsk tråd ska man bära. Han skriver en pamflett om att det är någon affärsman som har fått rätt att prägla mynt som har ett mycket högre stämpelvärde än metallvärde, de här klädeshandlarens brev. Och han säger att det där skrotet ska vi bojkotta och så. Mm. Och sen kommer den stora skriften så småningom, ett anspråkslöst förslag. Text som många tycker är den mest lysande satir som någonsin författat. Vad går den ut på? Swift iklär sig lite grann personen hos en nationalekonomisk reformator som presenterar då ett förslag på hur nöden i Irland till stor del ska kunna avhjälpas genom att fattiga föräldrar säljer sina spädbarn för att användas framförallt till föda, men också till att deras skinn ska kunna användas till kläder och så.
Och där har han två poänger, att de fattiga genom att sälja sina barn som kött så får de pengar så att de själva kan köpa mat. Dessutom får de färre munnar och mätta. Det är en sån där liksom Torbjörn Tännsjö-rationalism som spelas fram i. Men det intressanta med den texten, och det här tänker jag är ganska typiskt för Swift egentligen, det är att den börjar med relativt sunda premisser. Det vädjar på något sätt till ens vilja att göra saker och ting bättre. Så accepterar man de premisserna och så blir det bara hemskare och hemskare ju mer man sugs in i det här och läser vidare. Och det finns en obetvinglighet i resonemanget sådär. Precis. Som blir kuslig. Ja. Men han skrev också en skrift innan om Irland där han försökte reda ut, han hade om vad det var 14 punkter om vad som präglar ett land i kris. Det är till exempel att regenten inte är där. Och Englands regent besöker inte Irland, det är inte där. Och det påminner då på ett sätt om Kongo-fristaten som Joseph Conrad skriver om. Leopold av Belgien besökte aldrig Kongo-fristaten trots att det var hans personliga ägodel. Och det kan alstra stora missförhållanden. Och sedan är det ju då att så mycket av bruttonationalprodukten går iväg till England utan att man får någonting igen. Och att i det där bördiga landet så lever människor i hus som ser ut som svinstior och har ingenting att äta och dåliga kläder och så. Det där är ett rätt starkt socialreportage helt enkelt. Alltså man känner igen det också på flera ställen, att det här temat med kolonialism. Till exempel i slutet av Gullivers resor så kommer han ju tillbaka till England och så ställer han sig den frågan att varför ska jag inte berätta lite för engelsmännen om de här öarna, och då framförallt den här sista ön han har varit på, där det dels finns de här extremt upplysta hästarna och sen de här människoliknande varelserna, yahooerna, som lever som djur liksom. Och då skildrar han först hur gärna en väldigt negativ bild av den här typen av erövringar. Han pratar om några sjörövare, får syn på en ö, de åker dit och de bryr sig inte ett skvatt om vad de som bodde där tidigare tycker, utan invaderar. Men sen, just på det stället så säger han, jag kan samtidigt inte vara helt säker på att jag var den första europeen på de här öarna, därför att de här yahooerna, det kan indikera att vi har redan varit där, liksom. Så, ja. Och det finns också i det här med den flygande ön för de lärda i Gullivers resor som de har ju en koloni nere på jorden, och när man protesterar där nere mot missförhållandena, för de lärda är ju väldigt urusla på att ordna någonting praktiskt, så antingen så låter den där ön lägga sig ovanför kolonin på jorden så att de berövas sol och regn och att förhållandena blir dåliga. Eller så bombar de dem med stenar, och i värsta fall så sänker de ner ön så att den flygande ön så att den krossar allt liv och alla byggnader. Så. Ja, just. Och det är ju, när man beskriver livet hur den är, den där kolonin, så är det ju mycket en parallell till beskrivningen av hur det var på Irland. Så. Fast också kopplat med Swifts bitvis ganska starka vetenskapskritik. Och egentligen kritik av vetenskap och kritik av sånt här lite experimentellt tänkande som inte bygger på erfarenhet utan bara av att någon får en idé, en fix idé. De där vetenskapsmännen till exempel, allting måste vara gjort av geometriska former. De har skär ut bröd till cirklar och sådär, annars vägrar de äta det. Och sen, man tänker på funktionalismen. Det finns någonting sånt. Eller svenska skolan eller något sånt. Och just det han säger, att trots att man fick ständiga bevis på att de här modellerna man arbetade med var helt värdelösa och bara orsakade motsatsen till det de var tänkta att uppnå, så fortsatte man hela tiden och tänkte, ja men bara lite till, liksom. Vi fortsätter lite till, snart kommer det här att
ge betalning. Han gör ett besök på de lärdas akademi som också kan påminna om ett besök på ett universitet idag. Alla håller bara på att jaga anslag. Alla är fullständigt ointresserade av empiri och bara intresserade av teori. Och kolliderar empiri och teori så är det teorin som är rätt. Ja, man har till och med en kirurg som opererar efter någon knäpp idé han har så att alla patienter dör. En slags proto-Machiarini i det tidiga 1700-talet. Så. Men, och den där vetenskapskritiken finns ju lite här och var. Det gör det. Och den är ju, man kan väl säga att den är ibland ganska överdriven. Många av de uppfinningar som Swift, eller nymodigheter som Swift kritiserade, är man ganska tacksam för idag. Men jag tycker han träffar rätt med den där mentaliteten i alla fall som ligger bakom den här otroliga tilltron till att ja, man har kommit på att så här måste det fungera, så här är det, och så kör man bara vidare. Annars i Gulliver så finns det ju också, det speglar ju mycket det moderna England också. Det första landet är i det här Lilliput där människorna är stora som teskedar. Så han är mycket noga med att proportioner på allting ska vara rätt och skapa dråpliga scener genom att han är så noga med sådant. Men den här regimen i Lilliput, den präglas ju också av motsättningar som mellan Tories och Whigs, och finansministern där är ju en Walpole-typ, och just det. Marlborough finns också som någon general eller fältmarskalk eller så i Lilliput. En sak man kanske inte alltid tänker på, alltså det är uppfinningen med att använda perspektiv. Han kommer först till det här, till Lilliputlandet där alla är små, och det blir ett sätt att satirisera genom att ge en, ja, på många sätt en bild av det samtida samhället i miniatyr. Sen kommer han ju istället till Brobdingnaggarna, där han själv i förhållande till dem är ju han som är Lilliput, det är ett folk av jättar. Och då beundrar han dem. Men samtidigt som han beundrar dem så ser han dem i förstoring så till den grad att han börjar upptäcka lite motbjudande drag hos dem också, att det finns många uttryck för fysiskt äckel. Alltså han är ju väldigt radikal ofta i sina beskrivningar och så där, och drar sig inte för att beskriva, låt säga, när man är så liten och ser jättestora flugors avföring, så får den en speciell karaktär. Och han beskriver hur äcklig han tycker någon kvinnas ofattbart stora bröst är när man är så liten som han är och så där. Nej, men precis, det finns ju något, någon form av fysiskt äckel inför människokroppen framför allt. Och det är ju någonting, många av hans dikter handlar om det också. Den här dikten är en älskare då som gömmer sig hemma hos en dam och inspekterar hennes make-up-låda och allt möjligt och liksom och underkläder, och så blir det bara värre och värre, och så då brister lite grann den här illusionen han har haft om henne, att han har bara sett det på avstånd och liksom, oh, så vacker hon är, och så det är ju ett återkommande tema i flera dikter, det där att han ser någonting som det i själva verket är när man har tagit bort en fasad eller en dekoration. Annars, om man ska säga någonting sammanfattande eller sådär om Swift, så är väl det som han nämner i sin egen gravskrift är ju att han framförallt slogs för frihet. Ja, just det. Och jag såg apropå satirer att han i ett brev till Pope skriver: jag har alltid hatat alla stater, skrån och samfund, och all min kärlek står till individen. Är det en rimlig beskrivning av hans hållning, tycker du? Jag tycker i alla fall att han ofta sympatiserar med en sorts utanför position, inte en utanför position liksom i bohemisk mening, men i det här att kunna
använda sitt tänkande för att betrakta saker verkligen utifrån och försöka dra slutsatser av det, och utan att ta parti för någonting speciellt, utan kunna, ja, helt enkelt observera. Men han tar parti emot sånt där som till exempel fanatism. Ja, ja. Jo, visst, någon, visst. Han har ju ofta krångliga namn på sina artiklar, vill säga. Men i någon av dem där så beskriver han det som att det enda som håller ihop mänskligheten lyckas med det ibland, men gång på gång genom historien, det är fanatism. Den finns hos alla, och så har jag någon genomgång från egyptierna och framåt. Och han kallade det för, ja, nu kommer jag inte ihåg vad det han kallade för, men alltså någon slags frö som planteras vidare eller faller ner och slår rot igen och så. Och de som är mest fanatiska, det är vetenskapsmän och religiösa ledare. Han har själv väldigt avspända förhållanden till det här med kyrkan. Till exempel när han försvarar kristendomen i England, så är det William James-argument i princip att det är inte ontologin, den absoluta tron på Gud, han försvarar, utan att kristendomen är praktiskt nyttig, och att det är därför bättre att ha den än att inte ha den. Den skyddar goda principer som heder och dygd och goda seder. Och byter man bort den, så kanske folk samlas kring en kult som har dåliga seder och ohederlighet och så. Och där gör han förut en jämförelse med Turkiet. I den där, i Turkiet så omfattar man religion med, ja, det heter ju inte Turkiet då, men turkarna omfattar en religion med en slags brinnande övertygelse som man är mycket emot. Kristendomen har en stor förtjänst i att den är svalare och förhåller sig svalare till sina egna dogmer, och att den är tolerantare. Ja, i alla fall den kristendom han ville försvara. Alltså problemet med de där dissenters eller radikala puritaner och så var ju... Ja, just det, att de slog det över åt det hållet. Och de är han ju väldigt mycket emot, just utifrån det där att de är fanatiker. En annan sak man skulle kunna säga om Swift är väl att, och det finns i den där dikten som vi började med om när han dör, att han gjorde ingen karriär, och han tog parti på sätt som gjorde att det inte blev så mycket med. Men han blev domprost i St. Patrick's Cathedral i Dublin i alla fall. Men så säger han att en sak kunde man inte komma åt, nämligen att mina böcker sålde. Och det är ingen dålig plattform att stå på. Nej, det är det inte. Han är ju på ett sätt alltså intressant ur litteraturens historia. Inte alltså litteraturens historia som historien om författare, men just de funktioner som litteraturen får. Och det är ju ungefär vid den här tiden eller strax efter det som det här med mecenatskap blir mindre viktigt. Och en marknad uppstår. Ja, ja. Det är som Marianne Watt skriver om, när folk flyttar ut i förorterna och man producerar romaner för de som bor i förorterna, och vi får Richardsons Clarissa och sånt där. Ja, precis. Tack, Alfred. Ja, tack.